Do you feel the buzz? Okej, välkomna allihopa till en video här på kanalen. Idag så tänkte vi spela lite GTA och jag är här med tre nya personer som inte varit med tidigare. Och ja, vi har Ellepelle, Frilund och fanns inget namn med oss. Eller med mig, inte oss. Där och... Du ska se hur mandel, ja, och... formad den här är. Den är formad som en mandel. Ja, och det här är äventyret i GTA första episoden. Simons äventyr, kan vi ta på det? Mitt även Simons äventyr med vänner, så kan det heta. Och vi har lite börjat här lite tidigare, som ni ser, sprängt lite skit. Kolla min bil. Här var ju en fin bil. Mandelformad. Ja, mandelformad. Kan du köra en lastbil och ställa där? Jag ska ha min äder. Nej, inte äder, jag vill inte spränga den. Till din äder? Den vill inte jag spränga. Kan jag måste komma upp någonstans. Jag hör tåget. Simon, jag kan skjutsa upp dig. Ja, gör gärna. Nej, jag är här. Oj. Tåget kommer. Tåget kommer. Åh, jag hinner in. Gasar då. Åh, jädra. Okej, det brinner. Jag hoppar ut. Det tog kol. Det kommer inte explodera. Nej, vad gör du? Aj, what the fuck? Jag bara blir skjuten iväg. Jag skickar bild till dig hur den ser ut för mig, så du kan sitta och titta på den sen. Ja, jag gör det efter. Jag åkte iväg. Kan du skjutsa mig? Ja. Skjuts upp mig till vägen. Jag kommer med en bil precis. Kan du skjutsa mig med? Det blir en lastbil så du får inte plats, tror jag. Jag har en lastbil som Pegas. Nej, jag ska hämta husbilen. Jag har ju en husbil. Hämta Mulle. Ska jag hämta Mulle? Okej, jag hämtar Mulle. Militär Mulle. Ja, militär Mulle. Alltså, det låter så roligt med militär Mulle. Pegasus. Där, Mulle. Nej, jag skulle ha haft min Monster Truck. Jag skulle ha tagit den. Jag tog min husbilen, tror jag. Åh, Mulle! Du får åka med mig. Nej då, jag har en snabb bil. Jag tog min Ruiner 2000, du får köra. Nej då, det behövs inte. Jag vill köra! Åh. Jag ringde den. Kan jag få landa den? Eller köra den? Inte nu. Mulle! Det var till Simon. Bum bum push, bum bum bum. Oj, det var någons bil. Jag sköt med minigunnen på någons bil, så ni vet. Den som hade en GTR, förlåt. Jag har ingen GTR. Det kan typ hända att den står och ryker just nu eller något sånt. Ja. Simon. Ja, jag hämtar min Mulle här. Mulle Meck. Ja, min Mulle Meck. Jag hämtar min Mulle här, Mulle Meck. Nej, Mulle Meck vill inte komma. Din Jorney står här. Va? Din Jorney står här. Ja. Nu kommer jag med, nu åker jag med Mulle Meck här. Mulle Meck! Simon, jag skjuter på dig. Oj. Nej! Så försvann den. Mulen! Åk bort där. Åh, jag välte nästan där. Hörrni, vi står vid det här stället som vi stod vid innan. Ja, jag åker dit. Det är bra stället. Du, min bil spånar borta, så tänk inte ens tanken åka hit. Jag hoppar ner nu. Alltså, jag älskar det stället du står och väntar på bananheten. Ja. Men vi börjar inte krocka förrän alla är där. Nej.
för då blir det lite... Okej, jag är där nu i alla fall. Jag kan stå kvar där så jag menar att ni inte bilar. Men vi kan ju, där vi har nu, så man slipper springa så kan man ställa... Har den bara ett backlyse? Nej, den har två för att kört sönder igen. Nej, det var jag som sköt med minigun. Ja, finns det någon bil i GTA som har ett backlyse? Tror du inte? Jag tror inte det. Jo, det gör det. Vilken då? Jag glömde vad han hette, jag kan kolla om man kan köpa den. BF Raptor, kanske. Vilken var Raptor nu? BF Raptor. Det var den här trea djuren. Och äventyrsvideorna kommer komma upp varje söndag också, som jag glömde säga. Ja, det här är ju så här spelsöndag. Spelsöndag, ja. Med äventyret. I äventyret. Äventyret. Du kommer ihåg? Nej, du har ingen tåg. Spelsöndag. Men kan inte vi någonting peta spelsöndag samtidigt också? Oh. Jo. Spelsöndag. Ja, varje söndag kommer ju såna här videor komma upp. Med det där modde, då kan vi göra mod måndag. Mond. Fast då blir det lite, mod måndag. Då här mamman är ju El Chili, men skit i. Han gjorde det för länge sedan. Det är nutid nu. Han gör inte ens gaming videos längre. Han har typ lagt av. Ja. Oh. Det är det som är sämst. Vi är redo här. Vi väntar på dig bara nu. Ja. Oj. Eller vi står inte på rälsen först då kommer fram. Vi åker av så inte tåg kör in i oss. Nej. Det ska vara inte så bra för mig att köra. Den här lastbilen har inga avgasrör. Det där röda lastbilen. Den där röda lastbilen är bara som vitt. Ja då. Jag ställer den här på rälsen. Spelsöndag. Jag äter glass medan jag kör. Inte lätt. Trevligt. Livet är inte så lätt. Någon av er leder imorgon. Imorgon kanske jag kommer göra en video själv. Eller nej, imorgon tror jag kommer upp en till för att jag har en idé. Jag kan tänkte göra att vissa så här olika glitcher på olika ställen i banan man kan gömma sig. Överleva om man har online-spelare eller massa olika grejer. Ja. Ja. Du måste ladda ner moddet imorgon så här. Ja, nu kommer tåg i alla fall, men vi backar inte fram till tåget. Ja, men kolla på bilen där. Ja, men jag är snart framme som någon. Och efter tåget så är det en bra sätta ju. Ska vi åka efter det? Mm. Ja, vi åker efter tåget. Åk efter tåget. Alla åker efter tåget. Ser du uppe på bron? Ser du mig? Ja, men vi åker efter tåget. Allihopa, kom hit. Vi jagar tåget. Pissvasser. Vem är pissvasser? Ja, pissvasser lastbil. Jag vet, jag... Kan du sluta preja med henne, Pelle? Ja, men min är starkare. Jag ska blocka tåget. Nej, jag tvärnitar. Det går inget bra. Jag tvärnitar. Kom fram fort. Kan ni skynda er? Jag behöver lite hjälp här. Nej, spräng inte någon. Hjälp till! Jag försöker! Wow! Håll in handbromsen samtidigt. Frilund, åk längre fram och blocka där. Nej! Jädrans! Det där måste jag ta slow motion på. Ja, gör det. Jag är så himla pigg. Det ska jag göra. Oh, ja. Va? Jädrans, vad jag flög. Nej, jag är fast där uppe. Det hängde. Ja, men då väntar vi på Simon. Ja, för jag är fast där uppe. Kommer jag hämta dig.
Ja. Jag sitter fast. Jag kommer inte ut. Bil. Här är den. Åh! Han körde rakt i. Ja. Och jag åker efter tåget. Nu kommer jag med. Vänta på mig. Ja, jag tog min pissi. Ja, jag ska blocka tåg. Jag ska blocka dig, kompis. Aj, kompisen puttar mig ju. Ah! Han pressar mig. Han pressar ihop hela mig. Jag har en easy. Jag har värt att köra lastbil. Åh! Block. Åh! Oh. Jävlar, nu tar jag mig, nu tar jag mig arslet ju. Vad banan min lastbil blev. Den var sprängd. Min lastbil är banan nu. Men där uppe. Tåget är ju här. Bä, tack. Nej, han puttar bort mig helt. Eller vad är det? Ja. Ja, men tåg, snälla. Kommer jag igenom? Nej, kom inte igenom. Eller den var väl. Jädra. Åh, satan, här sprängdes det. Nej! Där small det. Ja, men då drar vi till vårt lilla ställe här borta. Ja, nu. Ni kan ta en liten fin screenshot här. För ser du inte lite jag är? Är det din egna bil? Alltså värsta stora bilen också, så kommer det bara en Mini Cooper. Ja, det kommer ju sprängas här, det vet jag. Kolla, två små lastbilar präger, eller två stora präger ihop min lilla lastbil. Ja, jag sitter first person, och vad mysigt det är. Det kommer. Gör det. Ja, jag tycker jag hörde det. Jag hör tutan. Jag hör tåget. På min sida. Nej, jag ser inte än. Vänta, jag kör fram lite. Nej, jag ser inte. Lite på min sida. Nej, det gör du inte. Oh, jag trodde jag det. Ja, jag också. Eller jag såg så all skugga. Nej, jag kommer inte än. Ja. Har jag också en radio där uppe? Nej, det hade jag inte. Jag hör tåget! Nu kommer det! Nu kommer ah! Och vi dör. Oh shit! Min lilla skitbil överlever! Oh. Jag lever! Oh, jag sprängdes! Jävlar vilken smäll! Hur kan du leva det där? Oh my god! Jag blir mosad! Det är ingen i den lastbilen, bra. Jag tänkte så här. Nu är det kört på riktigt. Ja, jag trodde du faktiskt skulle dö där. Alltså, den här kör på tre hjul. Ja, jag tar en ny lastbil då. En gubbe kör på tre hjul med bilen. Jag kan hålla på och rulla. Jag kommer nu. Alla står på sina lastbilar ifall man har en. Okej, jag kommer. Jag har en lastbil här. Jag har ingen lastbil. Så. Jag hoppar in i. Vad händer ifall man går in i passen mode precis? Man blir ju fortfarande överkörd av tåget. Ja, men precis när det krockar. Så ifall lastbilen sprängs så dör man inte. Aj, jag tar skada av att du stannar på taket. Får du? Ja. Va? Ja. Men så. Kan taket gå upp då? Jag kommer dö snart. Nej, du dog! Ja, titta! Hur kan du dö för att jag stampar? Jag vet inte. Va? Jag fick RP för det där. Jag fick 1000, ja, jag dödade dig. Vänta! Jag har tåget. Hur mycket sprängt det står här.
Jag är Tåge. Nej, jag vill inte bli mos. Det kommer, det kommer, det kommer! Oh my god, oh shit! Åh, jag klarar mig. Jag klarar mig. Jag klarar mig igen. Jag klarar mig. Det är bara att jag aldrig klarat mig. Jag är exploderat varje gång. Jag är på tåget, jag är på tåget, jag är på tåget. Jag ska putta den här bilen. Come and save me brother. Nej, jag flög av. Så. Det här blir bra. Ställ upp er. Aj. Nej, kör inte på mig. Jag håller på att dör. Flytta bilen, flytta bilen. Åh, jag har precis ingen liv kvar. Vill någon se en pajad bil eller något sånt? Åh gud, vad, hur ser din bil ut? Jädran. Jag kan inte ta någon screenshot. Åh, vad lite. Vänta, hörde jag tåget? Nej. Jag har sett mig utefall tåget. Aj! Oj, jävlar. Det ser stanna på taket. Det var konstigt. Har du armor? Nej. Det ser ut som en tanto. Ja. Gud vad bilen ser ut. Vad är det här för en liten bubbla? Det var en fin liten bubbla. Ja, jag ska ju ta panton. Ta panton. Så. Det är nära att sprängas. Alla har min oglitchade. Den som man ser hur den går sönder. Eller nej, jag hoppar över. Nu kommer Tåge. Jag hör Tåge. Nej. Bro. Hej då, Frilund. Nej, nu kommer det! Åh nej! Oh shit! Oh my god! Oh! Jag överlevde! Jag lever just nu! Jag lever! Jag sprängde! Jag överlevde just nu! Oh shit! Jag lever just nu! Jag lever ännu! Jag lever! Jag lever ännu! Oh, där small det! Jag ska ha en sån här bil. Nej, vi tar de här bilarna och kör upp här. Vänta på mig. Woho! Alltså, Simon. Ja. Hej, här borta där alla andra bilar står. Ja. Du måste se min Izzy. Jag skickar bild en gång. Alltså kolla på bilden jättesnabbt bara. Jag kan inte. Jag gör det snart. Simon, det är hemskt. Nej, fy vad bilen ser ut. Det ser ut som en rampbil ju. Just är det på den här rälsen den kommer. Wow, vad den här svänger. Är det Pelle, vad ska du? Jag ska hämta en grej. Det är roligt. Nej. Jag hör Tåge. Ja, vem gör inte det? Alltså, skojar du? Jag vill ut från den här hålan. Min bil ryker inte än. Nu kommer det! Det kommer. Oh! Oh shit! Nej, han körde på en andra. Men gud vad min bil ser ut! Titta på min då. Jag vill kolla min. Titta på min då. Jag vill kolla min här för en barn. What the fuck är det för ful bil? Kolla en barn. Min då. Ja, kolla min. Min bak. Ser ut som en banan i barn. Ser ni min bak? Ja, helt platt. Hur ser den ut? Alltså, hur kan Agosröden funka? Den är inbucklad. Då ska du
titta på bilden istället. För det är helt hemskt. Ja. Oh. Undrar hur lång videon är nu. Den borde vara typ 20 minuter. Ja, men ni måste se min bil. Alltså, den är fin. Vi kan göra en lång idag. En lång video? Ska jag göra en jättelång, typ 40 minuters video? Det finns folk som gör sådana långa videos. Jag vet. Tänk om en 2 timmars video. Jag tänkte mer på 50 minuter typ. Jag ser inte hur lång jag har gjort den tyvärr, men jag får gissa. Ja, nu kommer jag med världens snyggaste bil. Ja, husbil. En sån där har jag också. Du, jag är snyggare. Det går inte att göra den här så. What? Snyggare. Vad är det där för bil? Eller, vad är det där? Nej, men nudda inte mig. Ja, nu kommer det. Du kommer tåget! Oh shit! Oh, wow! Jag flög upp på lastbilen. Vi landade på lastbilen. Oh. Jag flög upp på lastbilen och landade. Wow. Nu ska jag stå här. Oh my. Här ska jag stå nu. Vi står så där som vi står nu. Ja, så. Jag står och trycker i röven. Ja då. Får ni inte kyss i röven? Backa den bilen mot mig. Ja, ställ bilen där, ja. Joina mitt secure server, alltså mitt MC, så vi inte kan döda varandra. Så, eller Pelle måste jag ju. Nej, eller Pelle. Jag är på våran kulor i huvudet. Jag är invite. Vilka? BMC-klubb. Joina då. Så. Jag trycker på då. Det står 3 lastbilar här. Skjut inte på bilarna. Synd att vi inte kunde få in mer lastbilar och sånt här. Eller spåna lastbilar. Ja. Det är därför du ska ladda ner modmenyn, Simon. Vadå då? För då kan vi göra så här riktiga kabom bom bom. Spana fram en massa bilar menar du? Ja, kabom bom bom grejer ja. Ja. Typ spana in ubåtar så här kraftigt. Modmeny. Va? Kommer du ta modmeny till P4? Ja, jag ska kolla på om jag kan ladda ner. För jag har hittat att jag kan, men jag är inte säker på att det funkar. Nu kommer. De säger att det kan funka, de vet inte. Vänta, Simon. Ja, jag vet. Oh! Vilket... Oh shit, vad flyger iväg! Husbil. Gud vad jag flög! Min bil ryker ju inte. Min bil ryker. Min bil flög mest. Nej, din bil... Min bil är ut i bilen! Ah! Hoppa in i min! Så hämtar vi en ny trej. Vi hämtar en ny till mig med, tror jag nog. Jag ser ni vad som har hänt med den här. Nej, jag brinner ju med! Nej, vad gör du? Jag lånar husbilen. Oj, akta mot huvudet. Simon, du ska inte ta någons husbil, du. Nej, klart. Det är mobbning. Nej då. Du, din mobbning. Störde mig inte, hallå. Jag kan spränga din bil. Alltså, Simon, du kommer få jäkla massa bilder nu. Så... Nej, varför då? Just det, den här är framme. Nej, skoja. Du ska få bara en. Nej! Men fan, ni kör över mig. Nej. Jag hör tåget. Ska jag fortsätta med min Issy eller? Va, bilen sprängdes inte. Men ska jag byta bilen eller fortsätta med Issy? Oh my god.
Ska jag byta bil eller fortsätta med Isin? Ta Isin. Jävlar! Aj. Oh my gosh, vad fin den blev nu. Vi hämtar en ny. 700. Alltså din bil brinner ju. Nej! Vi brinner. Tåget kommer! Om då ska jag ställa mig. Var tog tåget i vägen? Nu kommer. Jag står här sen när tåget kommer. Nej, det kom väl inte. Ah, ja, jag kommer dö nu. Man hör oftast så här tåg, men det kommer inget tåg. Aj. Just det, jag skulle ta min pant då. Kom igen, tåg. Nej, jag ska ta min troops rally, eller vad den heter. Eller något annat. Har alla här, vad heter den? Den här stora, med stora däck. Monster Truck, ja den har jag. Ja, jag med. Jag med. Har alla den? Ja. Du kommer tåget! Vänta sig! Tåget kommer. Ja, då ska jag. Man hör tåget. Nej, så bra. Kommer det? Jag ser inte tåget. Nej. Det ska komma. Jag hör det. Jag ska skjuta föran. Det kommer inte säkert från nu. Jo, det är den. Då jag ringde rätt fram till. Tack. Jag borde byta till riktskylden när jag åker den. Jag älskar mig fan inte. Ja. Nu kommer tåget. Gör det. Aj. Är jag tåget eller? Nej. Där. Nu kommer det. Jag öppnar trunken och ser om man kan ha. Ah! Oh shit! Ah, jag dog. Jag dog. Jag med, jag är glad. Era kroppar var jävligt stela. Vad har ni? Vad var det? Jag vet inte om världens luftar bil. Jag är odödlig. Aj, jag råkade döda mig själv. Nu kommer världens snabbaste bil. Hej, ska vi åka? Jag vill åka till flygplatsen. Vi landar flygplan. Jag ska landa ett flygplan här. Ja. Helikopter. På tågrälsen. Jag ska ta ett flygplan och landa där. Jag har faktiskt lyckats med det. Jag åker och tar ett flygplan. Ja, jag sa ju det hela tiden. Nej, för jag sa det. Kolla på min video sen får du se. Alltså jag sitter fast. Alltså kan man ju ens landa där planen här? Det är omöjligt, det är omöjligt. Jag kommer inte kunna. Med sånt här plan jag har. Ja. Med sånt plan. Oh my god, det kommer ta 100 år. Ah! Satan, nu kommer ju du med helikoptern. Shit, kan någon med helikopter komma och hämta mig? Kan någon med helikopter komma och hämta mig? Ja, det. Okej, nu ska vi se här. Okej, jag är beredd på. Men vad gör du? Jag har försökt köra upp igen. Ja, jag körde rakt in i Elle Pelles helikopter. Jag körde rakt in i Elle Pelles helikopter. Men kan du köra den?
Det var inte jag. Det var inte mitt fel. Jag tog choose the easy way out. Jag är ju... Nu kommer tåget. Jag ställer mig på vingen. Kan någon hämta mig och kör till det? Jag kan. Kör mig till flygplatsen. Alltså någon som har en helikopter. Oh shh. Oh! Oh! Oh shit! How are the macaroni? Jag har en helikopter i handhus. Jag har en lastbil här. Jag kan få en helikopter bara. Kör inte på mig nu! Vem är det som står och väntar? Här. Jag ringer Meriwether. Nej, det är bra. Nej, jag ringer Meriwether och tar en helikopter. Jag är med. Den landar typ aldrig. Då får det sprängas. Det är inte kul med explosioner. Det är roligt med banan. Nej. Ja, men kom ner nu då, tratthål. Nej, men kör inte över mig! Den där är min helikopter, där är min helikopter. Men sluta! Okej, vill du så? Nej, jag vill inte så. Oh my god, no. Nej, men du, vad gör du? Ja, det är ju helt kött, jag hoppar ut. Oh! Nu kan inte jag ringa sån där. Jag måste vänta en stund. Ja. Vet du vart helikoptern... Ja, nu kommer... Oh my god! Oh my god! Var det bara jag som fick spana här nere? Jag fick spana nere. För att det var en viss person som inte hade flyttat på sin bil. Ja. Tack. Jag tror det är. Det kommer ta ännu längre tid. Den här bilen lever ju. Då lånar jag den. Jag lånar eller Pelles bil. Jag var inte... Men kan jag få kurs? Hoppa in då. Nej. Hoppa in. Jag fick helikopter skickat där förresten. Vill du köra helikopter? Vem? Du. Jag kommer inte upp! Jag ska åka till helikopterplattan. Ja. Men vad gör min gubbe? Ni kan få skjuts ifall ni vill. Jag sitter fast. Nej, nu. Snygg bil. Vadå, hej? Det kan man säga. Wow. Hur ska jag sälja helikopter? Ska jag landa den eller ska vi stå... Nej, jag landar den. Ja, man ska landa. Men vem kör in i mig? Det förtjänar du. Fan. Bakpropellen lossna. Jag ska testa lyfta. Nej, okej, det går inte. Oh shit. Woho! Där small. Jag klarar mig. Frillen, du klarar det precis. Oh. I'm on the train. Nej, vad är ingen namn då? Fan, vad gör du? Aj! Fan, gör du? Landar på dig.
Vänta, låt mig hoppa in. Jag ville gärna leka med sina. Jag lånar helikoptern lite. Jag måste låna helikoptern. Du får tillbaka den. Nej, jag ringde fel. Skit också. Jag krockade helikoptern. Jag hoppas inte du gjorde någonting. Du som hade helikoptern. Kan vi inte ta bilar nu igen? Jo, vi tar bilar nu. Aj. Jag tar min Pegasus-bil. Aj, men what the fuck. Jag ringer också Pegasus. Har du din Pegasus-bil? Hej! Jag har varit ute och cykla hela dagen. Typ över 2 mil. Axel? Va? Det var en gång. Det var en gång. Monster tror jag inte ordet. Ah! Men vad heter den där låten? Det var en gång en liten fågel. Jaha. Varför ryker din mulle? Ja, för att jag pepprar sönder mulle med. För jag ringde fel, skulle ringa Monster Trucken egentligen. Men jag vill ha lastbilen nu. Nej, jag ska inte bli mos. Jo. Nu kommer tåget till er, så backa. Skit i det. Jag kommer nog inte loss. Nu kom det var en gång lite tåg. Ja, ett tåg. Mulle hette tåget och tåget hette tåg. Tåget hette Frans och jag dog. Jävlar. Tåget hette Frans och han ville vara med sina vänner. Och vara med sina... Jag plockar upp dig. Ja. Den här, nu var det ni som ville komma in i party, men jag vet inte. Jo, jag tror jag kan invita den. Även fast... Men jag vet inte fler. Nej, men jag har lovat han, men vi gör det efter videon. Ja. Ja, Simon. Vad är det? Han skjutsar mig nu. Jag ska Monster Trucken, Pegasus. Du får skjutsa mig till min. Åh nej, min ryker svart. Marcel. Får inte glömma bort att trycka på tummen upp och prenumerera som ni vet ja. Om det skulle vara så skulle jag inte gilla det för mig lite mycket. Nej. Jag tycker att trafiken i The Crew, den är ju super. Ja. Ja. Ända tills det kommer till NPC igen. Ja. NPC-bilarna ser skitkonstiga ut. Ja. Jädra om Monster Truck. Oh my god. Ja. Hur lång tid ska du ta för er att hämta? Jag åker nu. Jag är på sån här slänten. Har du alla Monster Truck? Jag har en gång en liten fågel. Ja, men jag får ta en egen bil som jag äger. Wow! Aha! Det där var snyggt! Vad gjorde du? Jag gjorde typ en volt. Sidovolt nästan. Det skulle vara trevligt att ta likbilen. Alltså man kan ju trixa med den här. Men satan spammar bjud in. Ska jag bjuda in han då eller? Den här villa AIK. Nej. Okej. Okay. Vänta, vi gör så däcken fastnar i varandra. Jaha. Vänta, stå still. Jag vet vad jag ska göra. Stå still. Ställ dig. Ja, stå kvar där. Jag vet vad jag ska göra. Tåget kommer ju.
utan mig. Okej, tåget kommer. Åh nej. Men vänta på mig. Nej, vi hann inte flytta oss. Okej, jag lever den. Det är lugnt. Jag med. Oh my god, jag blev... Oh my god. Oh. Jag ringde Lester och sen så fick jag polisen direkt. Oh my god, vad gör du? Ni kommer nog gilla min Trops Rally. Ja. Oh. Eller Pelle, du är klantig du. Men vart? Fråga inte varför jag har gula lampor på de bilarna som det går på. Det ser bara lite coolt ut tycker jag. Kolla, vi tappade slamna grejer. Ja. Oh. Vi måste ju... Det är de enda grejerna. Just det! Jag tänkte på en sak bara som alla vi fyra kanske kunde ha tillsammans. Det hade varit roligt. Att alla kan ha en kanal tillsammans. Jag kan kolla om jag kan fixa en. Ja, men det var ju det... Nej, ja, men han har glömt bort det så vi skiter i det, han. Men vad görs nu? Men Kalle ska väl få vara med på den då? Ja. Ja, egentligen... Nej, nu kommer det snutar. Ja, jag ringer. Nej, de skjuter mig! Johan, hon... Oh my god! Nej, jag blev efterlyst igen. Just det, trunken, den är fram på den här. För motorn sitter bak. Vad har du för bil? Jag har en rallybil. Men oh my god, kör rakt. Tåget! YOLO! Nej, men vi försöker... Woho! Men nu... Det där var snyggt. Vi sätter bilar. Och sen så ska vi sen överleva tåget länge. Ja. Oh. Okej, alla byter till bilar. Vad under det. Alla ska ha en varsin bil. Jag kan ta mitt Trucks Rally. Jag ska ha en egen miljö också. Här... Oh my god. Jag skiter om den här brinner. Jag gör självmord. Självmordsbomber. Jag är en självmordsbombare. Åh, jag spränger polisbilen. Alltså, ni måste se hur tom min bil är. Vilka är själva hemma? Ja. Simon, bilen blev jättetom. Ja. Oh. Jag ska ringa en egen bil. Bilen blev tom. Perfekt. Jag ska ringa min entity. Nu ska vi inte ta med vanligare bilar. Okej, jag tar med en gang burrito. Den vill jag ha. Ja, gang burrito. Undrar om burriton smakar gott. Är det, jag är själv kolla, hemma, så jag kan det. Du kan vad? Rake-quitta. Jaha. Jag behöver. Sen så kan du rake också. Här är min gang burrito. Rich. Jag åker ner till rälsen. Jag hatar att skicka. Ska vi inte ha teman nästa gång i nästa video? Ett tema till någonting? Har ni något... Något slags biltema. Någonting med en bil att göra. Varför till biltema? Varför inte typ så här spöken? En hus? Vadå spöken? Alltså prata om spöken, prata om skolan, vad som helst. Ska vi inte typ så här ha olika teman på alla bilar vi kör med? Nej, det tycker inte jag. Men alltså så här superbilar, offroadbilar, rallybilar. Det finns inte rallyklass. Ja, det är klart. Eller så kan vi byta så här färg lite då. Såhär till crew-färg, för alla här är väl med i Sovi, ja. Jag Sovi, crew är märken på bilen. Nu har jag glömt att sätta på. Vem sköt min ruta? Ja, inte jag. Någon dödade Frilund. Kolla, det här är min trunk.
Ja. Och sen så ligger det ett reservdäck här. Men vad gör snuten? Oh my god. Var kom de ifrån? Kom de ifrån rälsen? Hud? Ja, det gör de. Kolla, Simon. Ja. Oh. Bara 6 stycken trappar på min lilla motor. Jag saknar 2 trappar. Vad gör de där? De fattar väl att de ska vara på rälsen ändå? Egentligen så borde man få punka om det skulle vara bra IRL. Varför då? Det är inte så. Jag får med att man får punka typ om man kör för länge på räls. Ja, Frilund kommer. Ja, nej, du kommer. Frilund har det för mig som efter sig. Frilund, jag tar dig. Vart är tåget då? Vänta, nu kommer det. Kronor. Oh shit. Och jag landar på hjulen. Jag landar på hjulen igen. Jag har inga dörrar på. Akta. Titta mitt. Vi har dörrar på. Efter tåget. Men hörni, det är jag och tåget. Ja, det är det jag gör. Vad som dödar mig. Stopp. Ah, vilken smash jag fick i ryggen där. Jag hörde ett reservhjul fram. Oh shit! Wow. Det går knappt att svänga med min bil. Ajsan! Ja, fast min är kvinna. Ajsan! Oh wow! Såg ni mig? Ja. Min bil ryker redan. Kolla vingen är bakom min bil! Ha! Nej, vad gör du? Nej, ingenting. Gjorde jag något fel? Jag körde in mig. Nej, men du! Min bil ryker typ lite svart eller något. Min bil brinner. Det är inte min, för min hållbar. Hoppa in i min då. Aj! Som att min banan skulle hjälpa. Wow. Kör! Oh, shit. Inga dörrar alls, inte ens bakluckan. Jag brinner! Gör inte det. Du? När vi är klara här, då tänkte jag att vi skulle avsluta videon. Ja, när min bil har börjat brinna. Ja, börjar spränga och alltihop. Ja, där spränger jag. Ja, men såklart de kan lossna på bilen. Visste inte du det? Jag menar så att de rullar runt. Rull? Att de rullar på vägarna? Nu kör du inte iväg. Oh. I believe I can fly. Kommer. Oh! Vad kort den är bak! Ja. Ställ mot kanten här. Ja, det är det jag ska. Åh, där spränger sig. Okej. Vi tar och avslutar här nu, men tack för att ni tittade. Glöm inte att subscriba. Glöm inte att subscriba, likea, dela, tumma upp. Gå in på LPLs kanal och Kuplex och ja, prenumerera på dem. Kommer länka deras kanal i beskrivningen. Ja, ni får ha det bra. Vi ses på söndag igen då. I en ny video alltså. Ja, streamen kommer säkert imorgon, men vi ses på söndag i en video. Hej då!